Det svänger mycket på börsen så därför ska vi i det här avsnittet ta och kolla närmare på volatilitet. Vad är det och framförallt hur använder man det och för att anpassa sig till det i sådana här tider? Så vi tar och hoppar in i det. Volatilitet, det är ju enkelt förklarat. Vi mäter egentligen hur mycket det svänger på börsen. Det här vi ser just nu, det är det amerikanska indexet VIX. Och Det mäter helt enkelt volatiliteten, rörelsen, eller standardavvikelse om man så vill på det amerikanska indexet. Sen så har vi ju liknande för Sverige. Vi kan se hur det svenska indexet svänger också. Min poäng här är börsen går ofta ifrån tider av låg volatilitet till tider av hög volatilitet och sen kanske då tillbaka till låg och sen till hög igen. Så. Att det kommer vara olika perioder med olika mycket svängningar. Vi har nu under de senaste ett och ett halvt nästan två åren haft en så kallad lågvolatil miljö. Vi har nästan haft rekordlåg. Eh, vi har faktiskt haft rekordlåg, vilket har inneburit att det har varit ganska lugnt på börsen. Det går inte upp jättemycket en dag och sen faller inte jättemycket nästa. I februari 2018 då fick vi plötsligt se väldigt kraftiga rörelser. Börsen avvek väldigt mycket från sitt snittvärde. Standardavvikelsen gick upp och det är det vi då mäter med volatilitet. Sen lugnade det ner sig lite och sen där vi just nu befinner oss har vi än en gång då börjat se tendenser till lite stigande volatilitet. Det här är ju bra att ha med sig som investerare att det kommer att svänga. Det är oundvikligt att vi emellanåt får uppleva den här kraftiga rörelsen. Frågan är då hur kommer du hantera det? För det värsta vi kan göra i de här tiderna, det är att sälja i panik bara för att alla andra gör det och för att det faller. För Det är en naturlig reaktion på börsen emellanåt att det blir högre svängning. Så att, försök att ha lite is i magen och försök att se det på ett sätt, Det är det som är min tanke. här. Den här lite högre volatiliteten den kan mycket väl fortsätta nu. ett gäng veckor, några månader Det kanske till och med blir det nya normala. Då får det vara så. På lång sikt fortfarande tror vi ju på börsen. Vi tror på tillväxt vi tror på innovation. Sen betyder ju högre volatilitet att resan dit blir lite mer skakig. Vi hade om man så får säga det, tur av ett gäng år då det var väldigt lugn sansad rörelse uppåt. Det kommer säkerligen uppstå sådana perioder igen och då blir det trevligt givetvis. Men som det ser ut nu så tycks ju börsen gå in i lite mer skakig miljö. Då vill det ju till att man också anpassar sina investeringar därefter. Har du nu Klassiska strategin av att månadsinvestera i ett gäng bolag in på börsen. Ja, då kan du ju fortsätta med det där. Var bara medveten om att det kommer att vara en lite skakigare resa. Volatilitet. Några snabba ord om det. Tänkte jag kastar ut frågan till dig som tittare. Kollar du på volatiliteten? Och använder du den i ditt sparande och dina investeringar? Se till att få igång diskussionerna så hjälper vi varandra. För en del så kanske det här bara känns som någonting ytterligare som man kanske inte riktigt vet hur man ska förhålla sig. Medan andra anpassar sig väldigt mycket efter volatiliteten. I slutändan handlar det ju om vad är din strategi och hur jobbar du med börsen? Men se till att få igång diskussionerna så kan vi ju hjälpa varandra. Jag säger tack för mig och jag säger lycka till i den här volatila börsen.